Då ska vi prata om det ämne som har upprört, överraskat en del kanske, och det handlar om penningtransaktionerna. Ja, undangömt skatt, tveksamma upplägg i gråzonen mellan lagligt och bara omoraliskt kanske. Världspolitiker, kändisar och finanstoppar runt om i världen har alltså aktivt fått hjälp att skatteplanera i Panama. Ja, och det är fler grejer som kommer här i kölvattnet efter de här Panama-läckan. Inga-Britta Lenius, välkommen. Tack så mycket. Och Per Bolund också, välkommen. Tack så mycket. Per, om vi börjar med dig, det är en samlad reaktion. Det är så många dimensioner i det här. Mm. Blir du förbannad? Ja, jag blir upprörd, absolut. Förvånad dock, eller? Ja, förvånad över hur stor skala det är på det här. Jag har ju vetat om att det har funnits den här typen av upplägg som handlar om att smita till exempel från skatten eller att försöka gömma sin verksamhet. Mm. Men då har vi ju haft en bild av att det är ett randfenomen och att det är någonting som sker i hemliga lokaler med då mörka kontakter med skumma advokater och liknande. Jag hade ju inte förväntat oss att de stora bankerna i Sverige skulle vara inblandade på det här sättet som vi nu har sett. Mm. Men är det olagligt så att säga? Nordea är ju en av de banker som har pekats ut att hjälpa sina rikaste kunder att skatteplanera. Ja, det är ju någonting som myndigheterna nu sätter sig in i, och Finansinspektionen som är den ansvariga myndigheten har ju redan tagit kontakt med Nordea och också med Luxemburg och myndigheterna där för att kunna gräva vidare i den här frågan, just för att se, är det så att man till och med har brutit mot lagen, för då kommer det ju också bli påföljder för det. Inga-Britta Lenius, du är för detta chef på Riksrevisionsverket och har arbetat mot korruption också på global nivå inom FN bland annat. Ja, viktigt liv mot detta så att säga. Hur beskriver du det fenomen som vi nu ser? Ja, jag måste säga att det är naturligtvis uppseendeväckande, men jag är också förvånad över att svenska storbanker och svenska företag och också svenska medborgare nedlåter sig till att blanda sig in i den här typen av skumraskaffär, även om det inte är kriminellt. Men det är klart att det är något konstigt med det. Och att det är något skumt med det, det visar sig ju av att alla är så angelägna om att dölja det. Alltså att mörka och dölja och att nedvärdera eller förminska det tyder på att man känner en slags skuld eller skam över vad det är man sysslar med. Mm. Och det är ju en slutsats på något sätt att när ingen ser, då är ju människan nästan beredd att roffa åt sig det de kan. Så lösningen på det här måste ju vara transparens i alla led. Absolut. Alltså, transparens är på något sätt avgörande. Det är klart att vi behöver också ett robust regelverk. Men det är ju också så att bortom reglerna, man kan inte reglera allting. Man kan inte reglera människors moral och omdöme. Och bortom reglerna så står var och en, och särskilt då en ledning i en stor bank eller företag, med sin egen moral och sin egen inre kompass. Men du som har ändå en väldigt stor insyn i de här frågorna, vad finns det för praktiska åtgärder som ändå underlättar för människor att så att säga bli moraliska utifrån den tidens och samhällets norm? Ja, det finns ju en teknisk benämning som heter internkontroll i ett företag. Det låter väldigt tråkigt och verkar som det handlar om redovisning. Men internkontroll i ett företag, det startar med ledningens ansvar för kulturen i organisationen. Mm. Alltså the tone at the top. Alltså en ledare i en stor organisation måste ju stå på scenen i praktiken varje dag och sprida det budskap som är grunden för organisationens existens. Nordea betraktar sig ju och beskriver sig ju som samhällsaktör. Men vad som har hänt innebär ju att man har brutit sitt samhällskontrakt. Mm. Per Bolund, vad säger du när det gäller liksom skattelagstiftning, den som råder, och bolagsordningen, vilken transparens som krävs så att säga, från företagen? Är det någonting som behöver förändras? Ja, vi har ju gjort stora förändringar också. Vi har till exempel infört väldigt stora och omfattande regelverk när det gäller penningtvätt för att förhindra just att man tvättar pengar som har kommit in genom brottslig verksamhet vita eller kanaliserar pengar till terroristverksamhet till exempel. Så det har ju precis kommit på plats, och även där så har ju tyvärr svenska banker inte klarat av att följa de reglerna heller. Så att jag tror att vi har gjort väldigt mycket, och även när det gäller skattesmitande och försökt att komma till avtal med andra länder för att man ska ta bort de skatteparadis som har funnits. Och vi kommer ju såklart göra mer på det också. Men i slutändan så måste man också se att bankverksamhet är en förtroendeverksamhet. Och man måste också bygga upp sitt förtroende. Och där tror jag att man nu har skapat stora problem för sig själv genom det här sättet att agera. I det här läget vet vi ju inte exakt om det har begåtts brott eller inte.
Men en intressant ögonblick blir ju när... vi minns ju de här självrättelserna som man kunde ha. Man kunde ta in pengar utifrån landet. Så om det nu visar sig att några av de här som Nordea har hjälpt att göra brevlådeupplägg också har kommit in med självrättelse, då har Nordea varit inblandad i hela cirkeln. Är det ett intressant läge? Ja, nu har ju Finansinspektionen inlett en granskning av Nordea och där kommer ju de här uppgifterna också att komma in och kommer se på just vilken roll har företaget haft. Har man rört sig inom lagens råmärken? Det är ju en första granskning. Sen kan vi ju ha en diskussion också omkring hur lämpliga de här uppläggen har varit och jag hoppas att det kommer en diskussion om hur vi förväntar oss att banker ska agera i Sverige och i världen. Men den första granskningen handlar just om, är det här ens lagligt? Har man men om det visar sig att det är lagligt men olämpligt, ska vi ändra lagen? Då. Ja, vi kommer ju självklart att vara väldigt engagerade i den här frågan och ha kontakt med myndigheterna och diskutera. Det är ju så att de har de verktyg som behövs för att kunna komma åt skum verksamhet. Eller behöver man faktiskt förändra reglerna och lagarna, då är vi självklart redo att göra det. Tycker du att regeringsföreträdaren här låter trovärdig i ambitionerna och komma åt det här? Ja, det tycker jag också. Men alltså, lagar och regler kan inte åstadkomma allting. Utan ansvaret ligger ju ytterst faktiskt på företaget i fråga, i det här fallet i Nordbanken, att upprätthålla sin position som en samhällsaktör. Och jag frågar mig, var har internrevisionen i Nordea funnits under den här tiden? Och var har externrevisorerna funnits någonstans? Mm. Alltså, och det är kommunikationsavdelningen kanske också. Ja, nej, men det är en annan sak. Men alltså där som jag pratar om internkontroll, så startar med ledningens ansvar för en kultur. Den ska också sippra ner att man ska ha funktioner och processer som ska se till att de ambitioner som företagsledningen ger uttryck för också uppfylls. Va? Och där är internrevisionen en viktig ingrediens. Var har de funnits? Mm. Lönar det sig att vara moralisk idag? Ja, jag tror att till slut så kommer sanningen fram. Alltså, det ser vi ju här. Titta på Volkswagen till exempel. Det går inte att dölja det långa loppet. Va? Moral lönar sig. Med skägget i brevlådeupplägget, det är inget bra. Nej, absolut inte. Tack så mycket.